Välkommen tillbaka. Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. I den här videon har vi samlat de viktigaste fraserna och orden som används i vardagen. Från nybörjarnivå A1 till mellannivå B2. Oavsett om du börjar från 0 eller vill. Förbättra dina kunskaper hittar du här. Allt du behöver för att prata svenska. Med självförtroende och flit. Titta klart och öva med oss steg för steg. Del 1. Introduktion, hälsningar och att prata om sig själv. Hej. Jag heter Daniel. Jag är 28 år gammal och bor i en liten lägenhet i staden. Jag arbetar som grafisk designer och tycker mycket om mitt jobb. Jag talar engelska och lär mig spanska. Jag bor ensam, men jag pratar med min familj och mina vänner varje dag. När jag träffar någon för första gången säger jag: Hej, hur mår du? Trevligt att träffas. Varifrån kommer du? Vad jobbar du med? Och de kan svara: Jag mår bra, tack. Och du? Jag kommer från Brasilien. Jag arbetar som lärare. Jag bor med min fru och 2 barn. Att prata om sig själv. Jag vaknar klockan 7:00 på morgonen. Jag borstar tänderna och duschar. Jag äter frukost klockan 7:30. Jag går till jobbet klockan 8:00. Jag arbetar från måndag till fredag. Jag kommer hem klockan 18:00 på kvällen. Jag lagar middag, tittar på TV och går och lägger mig runt klockan 22:00. Del 2. Hemma och i grannskapet. Hemma gör jag många saker. Jag städar köket, diskar och tvättar kläder. Ibland fixar jag saker i huset. Jag gillar att hålla allt rent och snyggt. Mitt grannskap är lugnt och vänligt. Det finns en liten mataffär på hörnet och ett bageri mittemot. Jag går ofta till parken eller besöker kaféet i närheten. Människorna här är snälla och hjälpsamma. Om jag behöver något frågar jag bara. Användbara fraser. Var ligger närmaste mataffär? Hur mycket kostar det här? Kan du hjälpa mig? Tack. Jag behöver köpa bröd och mjölk. Jag letar efter apoteket. Del 3. Transport och att ta sig runt. Jag tar vanligtvis bussen till jobbet. Ibland cyklar jag eller tar tunnelbanan. Trafiken är tung på morgonen, så jag försöker åka tidigt. Viktiga fraser. Var är busshållplatsen? Hur kommer jag till centrum? Jag behöver en taxi, tack. Är detta tåget till flygplatsen? När kommer nästa buss? Kollektivtrafiken är lätt att använda.
Jag köper en biljett på stationen eller använder ett kort. Folk är vanligtvis artiga och står i kö. Del 4. Shopping och att äta ute. På helgerna går jag vanligtvis och handlar. Jag köper matvaror, kläder och ibland elektronik. Jag gillar att jämföra priser innan jag köper något. I mataffären hör jag ofta: var kan jag hitta äggen? Är det här på rea? Hur mycket kostar det? Accepterar ni kreditkort? Kan jag betala kontant? På restaurangen säger jag vanligtvis: ett bord för en, tack. Kan jag få se menyn? Jag tar kycklingen med ris. Kan jag få ett glas vatten? Maten är utsökt. Kan jag få notan, tack. Jag gillar att prova ny mat. Ibland äter jag snabbmat. Men jag föredrar hälsosamma måltider som grillad fisk, grönsaker och frukt. Del 5. På jobbet och i skolan. Under veckan arbetar jag från 9:00 till 17:00. Jag arbetar på ett kontor med 10 andra personer. Vi svarar på e-post, deltar i möten och planerar nya projekt. Vanliga arbetsuttryck. Jag har ett möte klockan 10. Kan du skicka mig den filen? Jag ringer tillbaka senare. Låt oss ta en kort paus. Detta projekt är viktigt. Några av mina vänner går i skolan eller på universitetet. De studerar ämnen som matematik, historia och naturvetenskap. De säger ofta: jag har läxor att göra. Det är ett prov imorgon. Jag behöver plugga till tentan. Läraren är väldigt snäll. Mina klasskamrater är hjälpsamma. Del 6. Hälsa och nödsituationer. Ibland mår jag inte bra. När jag är sjuk går jag till läkaren eller apoteket. Viktiga fraser. Jag mår inte bra. Jag har huvudvärk. Jag behöver träffa en läkare. Var är sjukhuset? Finns det en klinik i närheten? På apoteket kan jag säga: jag behöver något mot förkylning. Har ni smärtstillande? Hur ofta ska jag ta denna medicin? Vid en nödsituation säger vi: ring polisen. Jag behöver hjälp. Det brinner. Ring en ambulans, tack. Del 7. Väder och tid. Att prata om vädret är vanligt. Det är soligt idag. Det regnar ute.
Det är väldigt kallt i morse. Kommer det att snöva? Jag gillar varmt väder. Att prata om tid. Vad är klockan? Den är 15:45. Jag är där om 10 minuter. Låt oss mötas klockan 18:30. Jag är sen. Jag är tidig. Del 8. Hobbys och fritid. På min fritid gillar jag att göra olika saker. Jag tycker om att läsa böcker, lyssna på musik, titta på filmer och promenera i parken. Jag gillar också att laga mat och ta foton. Vanliga meningar. Vad gillar du att göra på din fritid? Jag gillar att gå till gymmet. Jag tycker om att spela gitarr. Låt oss titta på en film ikväll. Vill du gå en promenad? På helgerna går jag ibland ut med vänner. Vi äter på restauranger, går på bio eller besöker nya platser. Ibland stannar jag hemma och slappnar av. Del 9. Känslor och emotioner. Att prata om hur du mår är viktigt. Jag är glad idag. Jag känner mig trött. Jag är ledsen för att det regnar. Jag är exalterad över resan. Jag är nervös inför intervjun. Andra vanliga uttryck för känslor. Oroa dig inte. Ta det lugnt. Allt kommer att bli bra. Jag är stolt över dig. Det låter bra. Del 10. På hotellet, flygplatsen och resor. När jag reser bor jag på hotell och använder flygplatser. Här är några användbara fraser. På hotellet. Jag har en reservation. Kan jag checka in? När serveras frukosten? Är wifi gratis? Kan jag få en extra handduk? På flygplatsen. Var är incheckningsdisken? Jag har en resväska. Vad är gate-numret? Hur lång är flygresan? Behöver jag visum? Under resan. Jag är här på semester. Denna stad är vacker. Kan du ta ett foto av mig? Hur kommer jag till museet? Finns det en buss eller ett tåg i närheten? Del 11. Att prata om framtiden och planer. Vi pratar ofta om vad vi vill göra. Jag ska besöka min familj nästa helg. Jag vill lära mig ett nytt språk. Jag kommer att börja ett nytt jobb snart. Jag planerar att resa nästa år. Kanske flyttar jag till en annan stad.
Andra användbara fraser om framtiden. Vad har du för planer för imorgon? Är du ledig ikväll? Låt oss göra något roligt. Jag hoppas att det inte regnar. Jag behöver spara pengar. Del 12. Vardagliga uttryck och frågor. Här är några av de mest använda uttrycken på svenska. Ursäkta, /förlåt, /inga problem. Kan du upprepa det? Jag förstår inte. Kan du prata långsamt? Tack. Jag lär mig svenska. Det är intressant. Verkligen. /ö. Jag förstår. Det beror på. Låt mig tänka. Vad menar du? Och några frågor du hör hela tiden. Hur var din dag? Vad tycker du? Gillar du det? Vad är din favoritfärg /mat /film? Vart ska du? När är din födelsedag? Kom ihåg, nyckeln till att lära sig ett språk är övning, repetition och verklig användning. Läs denna text många gånger. Upprepa meningarna högt. Försök använda dem i dina konversationer. Ju mer du övar, desto mer flytande blir du.